Alex här ifrån Kaffebrus. Idag tänker man att vi ska besvara lite frågor om Smalrig. Vi har nämligen fått in lite frågor om NATO-fästen och hur de fungerar när du använder dem. Så tänkte vi ta vår lilla Smalrig-rig här. Och så plockar vi isär den och kikar på våra NATO-fästen här. I detta fallet så har vi inga NATO-fästen direkt på buren. Vissa burar har det och det är jättesmidigt. Men i detta fallet har vi då valt att montera på extra NATO-fästen här på sidan. Och på toppen. Vi monterar av lite tillbehör här. Vi har en follow focus här från Smalrig. Den behöver vi inte. Och sen har vi då ett Arri-fäste här. Men de tänker mig att vi kikar lite närmare på detta i en annan video. NATO-fästena kallas även för NATO-rails. Är då standardiserade och används i många andra applikationer också. Och de används då för att du enkelt ska kunna flytta runt dina tillbehör. Perfekt exempel här för hur du kan använda dem. Vi har vårt topphandtag monterat med NATO-fäste. Då släpper vi bara skruven här. Sen så kan vi bara precis föra av handtaget. Så har vi det löst på samma smidiga sätt. Montera handtaget här på sidan. Och så har vi ett sidohandtag. Det är bra att veta här också att de nya moderna NATO-railsen har då såna här snabblåsningar. Som används för att skydda din utrustning. Om vi säger att skruven skulle råka lossa här. Så nu sitter handtaget löst men det kan inte trilla av. Så även om jag tar i hela kameran här så trillar den inte av. Vilket är jättebra för vi vill inte tappa vår utrustning. Du kan då montera precis vad som helst men det är väldigt vanligt med just topphandtag och sidohandtag. Det gör ju att om du vill ha en liten portabel kamerarigg så kan du enkelt ta av och på din monitor, handtag eller liknande. Det är riktigt, riktigt smidigt. Där finns bara en typ av NATO-rails. Lite olika höjder och så på dem men alla är kompatibla med varandra och alla följer samma standard. Så har du ett handtag med NATO-rail eller en NATO-rail från ett annat märke då kommer det ändå passa. Jag tror vi har i princip täckt allt här med NATO-railsen. Har ni fler frågor eller funderingar så lägg dem i en kommentar nedanför. Så besvarar jag dem direkt eller i en kommande video. Tusen tack för att ni har kollat som vanligt och glöm inte gå in på kaffebrus.com. Så ses vi igen nästa gång.